Fast jag känner att det var länder. Men jag fick ju inte lika mycket hej. Det är klart. Alltså ni körde vin på värsta. Ja just det. Men det är bra för att du ska filma. Ja precis. Fram och slika med varor. Ja. Ah, det var den här bollen som jag filmade för att berätta. Men den har ju blivit stannad. Ja. Ja, det har jag ju tänkt det. Ja, jag såg inte det. Jag tänkte inte på det. Ska ni prata? Hon kommer inte intervjua oss. Ja, vad ska jag säga? Linnea får prata. Ska du prata? Ja, du får prata. Varför är hon intervjuare? Ja. Nej, du kommer fråga hur det känns att åka gardin. Nej, är det fan? Ja, säg någonting. Du är ju ingen raggardin, eller är det inte? Nej. Ja, de kommer inte fråga oss. Fråga Anna Vidar. Nej. Ja. Men det här är väl en raggardin? Det är ju de raggarna här. Ja, men det är väl bra sagt. Men du, det var ju kul att man hade gjort det här. Ja. Kör inte över honom bara. Nej, kör inte över honom bara. Ja. Ja, det är kul. Det är Simons. Åh, oh, kolla. Det här är ju Volvo 360. Bästa bilen. Du, kolla hans ljuddämpare. Ja. Nej, det var ju fel. Det var en annan jag tänkte på. Ja. Force one.
Jesus. Ja. Vad gör vi? Ja, jag vet inte. Ska vi vara här ett tag eller? Va? Ska vi vara här eller? Du vet den här kaske? Han köpte den här blåa Civic, kan jag visa. Jo, jo, jo. Cool, tycker jag. Ja. Så Jossa skulle fixa coil av åt min YouTube. Okej. Okay. Jag kan visa. Känn emot ett tag. Jag tror, är det Conny? Ja. Ja, han vet. Han känner. Okay. Han tror bara han står i. Jag kommer på andra bilen. Ja, okej. Ja. Mina bromsa låter ju också där nu. Ja. Oj, hörde du? Det är för Karol kört sådär. Ja. Ja, fy fan. Nu vet du. Vad du? Inte vet jag. Ska du ha din? Ja, absolut. Din var kall. Du hade lagt en jävla kylblock. Vars var du den? Va? Men de är bara... Det var som en bad eller vad? Ja, det är ju han, vet han. Just Robin. Ska vi spåla dem på den här? Det är han som är SR20. Mm. Okej. Okay. Han har ju fått igång den, va? Ja. Ja, jag har inte hört det. Han smäller ju för att nöka sen och sätta upp på en ny. Eller vid samma måte, men han delar laget på den. Skål! Jag ska se. Skål! Oj, inte... Jag går och kollar lite. Här var det riktiga bilar i alla fall. Skål! Oj, fan. Jag kan göra donuts. Stå på den! Jag bara, stå på den. Jag vet inte. Ja. Ja, men du, det är ju första gången man får se den här. Ja, då sätter man vid. Ja, inte sätter man vid. Jag visste inte. Jag visste inte. Jag visste inte.
Ja.